Hej, jag heter Annika Löfström och jag åker på Atomic. Förra året så hade jag en väldigt bra säsong. Jag blev både trea på Marcelonga och Vasaloppet. Och ja, till den här säsongen så vill man ju alltid förbättra de resultaten. Om jag sätter upp något mål som jag verkligen vill nå, då är jag väldigt envis av mig och vill verkligen kämpa. Jag ger mig inte. Vasaloppet är en tävling som jag prioriterar högst. Det är väldigt speciellt och det är ett av mina drömmål att få vinna det någon gång.